Andan tolin yan, o reknoit vilken bokstav som visar svaret till B plus E. Så vi ska titta. B är ju negativ 2, och därmed E är ju 2. Så det är 0. Så det måste vara visar D. B, E är ju 2, så tror jag G är ju 4. Så får vi, så tror jag att 4 är ju negativ 2. Och det måste vara B. Svaret där då. C. Så vi multiplicerar C, som är negativ 1, multiplicerar med E, som är 2. Så får vi negativ 2. Och negativ 2 är också B. Så svaret här är B. A, som är negativ 4, dividerar med G, som är 4, så får vi negativ 1. Och negativ 1 är C. E är 2, subtraherar med B, som är negativ 2. Så får vi negativ, negativ blir det positiv, så 2 plus 2 är ju 4, så blir det G. F nu då, då får vi B, som är negativ 2, multiplicera med C, som är negativ 2. Så får vi positiv 2. Positiv 2 är ju E.